Och typ i Overwatch så är det ju ofta att då kan man se på killcamen att det snappar till en, eller att de har mycket information i spelet som de verkligen inte borde ha. Oh my god. Tjenare noobs och välkomna till Teivan spelar. Idag så tänkte jag att vi skulle testa på någonting i CS som jag inte har gjort på ett väldigt långt tag. Det är att faktiskt kolla och hjälpa till och se om vi har en fuskare på vår hand. Det är alltså någon som har skickat in en report och vi har nu fått uppdrag av Valve att avgöra om den här människan fuskar eller inte. Och vi kommer hamna på Inferno. Det var länge sedan jag gjorde tittade ens på en Overwatch. Jag tyckte det var jättekul förut. Jag vet inte varför jag inte har gjort det. Om ni kommer gilla det här så får ni jättegärna dra en liten like på videon. Jag vet inte hur långa de brukar vara, men det brukar vara en segment när typ därifrån ungefär, och nu laggar min kamera för att den håller på att ladda där. Därifrån ungefär som reporten har kommit, tror jag alltså. Och vi ska se här. Då har vi The Suspect, spelar på CT. Konstigt behavior där. Jag vet inte riktigt om man bara, man får väl bara titta. Shit, vilken B-hopp alltså. Han körde A och D. Det ser ut som att det är ett skript för att B-hoppa alltså. Och kan sikta genom väggen på fienden som är i trappan, eller? Ja, oh my god! Okej, det här var inte så svårt. Tobias, tror du han fuskar? Jag skulle säga att han är 99%. Jag tänkte först säga han... Okej, jag tänkte först, han kanske bara är skitgrym på att, att liksom behoppa. Det finns ju faktiskt dem. Men jag skulle säga så här. My work here is done. Kan ni se någonting mer suspicious så lämna en kommentar i kommentarsfältet. Nu så antar jag att jag bara måste liksom... Alltså, jag har aldrig fått en sån här blatant fuskare alltså. Okej. Okay. Jag vet inte, man kanske kan kolla på en till video. För det här är ju liksom inte ens... Valve. Hur kan ni liksom inte tro att den här killen... Alltså, hur kan ni inte bara banna han direkt? Det här är en kille som har ett smurfkonto. Som har bara installerat lite cheats. Alltså, jag önskar, han hoppar ju lika, B hoppar ju lika bra som, vad heter han? Foon heter han. Alltså, han var sjuk. Kite. Ja. Han fuskar. belatently, vad heter det? Övertydligt fuskande, alltså. Jag kan faktiskt säga så här att jag har aldrig sett en sån här uppenbar fuskare. Och det kan ju inte vara Prime Enable då, som man kan lägga till om man har lagt in sitt telefonnummer på det. Och det finns också ett jätte roligt klipp nu på tal om fusk när Summit, som jag tittat på mycket förut, möter en... eller nej, han tittar typ på en tjej som fuskar och det finns ett klipp när han reagerar på det. Det är en tjej som streamar. Vi kanske kan slänga in det i klippet alltså. Eller vänta, vi kollar på det sen. Det blir mycket bättre alltså. Och jag kan faktiskt säga att jag har faktiskt aldrig fuskat i ett spel. Jag har testat hemma hos min kompis Marcus Hansson back in the day. Då körde vi någonting som så spännande kallades, typ att man laddade hem typ skins på sina gubbar i Counter-Strike. Nu har det kommit det här Battle Passet i CS, så det finns typ nya skins till gubbarna också. Men jag kommer ihåg att han vart faktiskt vackbannad för typ 16 år sedan. Jag var bara hemma på hans dator och spelade. Sen så någon gång blev han vackbannad och vi skrattade jättemycket på det. Men det är kul för att han var ju tvungen att skaffa ett nytt konto sen då. När vi var typ 14, alltså vem, det var inte så att man var så smart då. Alltså nu skulle jag aldrig fuska i ett spel alltså. Han dog. Wow. Ja. Ja, eller vadå? Det sas. Jaha, han har tagit över en bot till och med. Han har säkert blivit butthurt, haft sina fusk och sen togglat på det. Nu dog han faktiskt igen. Nu är det ju sista rundan hur den blir. Oj, nu kruppar han så aimbot tror jag. Det är sådana här som man ser ofta att de kollar upp eller ner i marken, snappar till huvuden. Om ni ser i killcams eller att det är bara suspicious behavior, det är ofta skjuta igenom smoke.
togglar till ett HS, mycket HS. Och typ i Overwatch så är det ju ofta att då kan man se på killcamen att det snappar till en. Eller att de har mycket information i spelet som de verkligen inte borde ha. Oh my god. Jag gör en slow clap på det här alltså. Idiot. Evidence beyond a reasonable doubt. Jajamän. Här ska vi säga aim assistance, evidence beyond a reasonable doubt. Vision assistance, evidence beyond a reasonable doubt. Other external evidence, han har B-hop också. Griefing, han griefade ju inte liksom. Så att, ja, submit verdict. Tack så mycket, hej hej. Nej, hade man bara en Overwatch? Nej, just man får bara typ en om dagen alltså. Men då har vi gjort, då har vi verkligen bidragit med någonting. Och så ska vi bara titta på, avsluta på det absolut roligaste klippet som... med en fuskare som jag vet, jag kan tänka mig alltså. Det här är då en tjej, hon sitter och streamar. Hon tror att hon är i Game Capture. Har man då OBS och jag är i Game Capture, då syns inte overlays i det. Men av någon anledning så måste hon ha glömt bort det. Sitter i Screen Capture. Här är då i hennes liksom fusk-overlay. Alltså FOV:n, hon kan ändra allting. Hon har ju Triggerbot. Visual säger antagligen då wallhackers. Jag har aldrig använt det här så jag bara antar att det är misk, vet jag inte, kanske är B-hop eller liknande. Det står inte WeSpan. Det är lite suddigt här. Det är ganska dålig kvalitet. Smooth. Så det är ju någonting liksom så här att team aim eller någonting. Någon stick. Alltså det finns ju sjukt mycket options. Och hon sitter och streamar. Och hon håller på att aktivera. Och nu loadar hon sin config. Alltså oh my god. Klant Ashle. Nu får ni. Yo, you guys do you guys ever get that weird glitch in CS? Okej, okay, vänta. Vi måste kolla om. Vi måste faktiskt kolla om för ni hade inte ljudet. Alltså, ni hade inte ljudet. Det ber jag hemskt mycket om ursäkt för jag hade suttit och kollat här och så inser jag också att en gång så, när jag spelade in den här Overwatch 2 reaction videon så hade jag ljudspåret på fel ljudspår och så bara nu kommer jag på att det är ju här på det här ljudspåret jag behöver alltså. Ja, hon är väldigt arg. Och i början här så såg vi ju som sagt, det kan vi ha kvar, det har vi kvar från första videon när vi såg vad hon aktiverade. Men det var ju, det är ju helt otroligt. Thank you, Alchemist. Hon har ju liksom sin marble fade och allting alltså. Vi går hit. Och det här, nu är det här på engelska hennes ursäkt, men det är helt magiskt alltså, det är verkligen. Oh shit, I just saw one construction worker. Fy fan, alltså jag blir så arg på folk som fuskar. Förstör och bara tror liksom. Jag har inte alltid varit världens bästa pojke. Jag har gjort många grejer fel, men jag skulle aldrig fuska och förstöra spel för någon annan alltså. Nu kommer det. Man, thank you very much. Nu åker du dit! My name is Miss Q Gemini. Welcome. My name is Miss Q Gemini. We're trying to not be a noob. Oh my god. Oh! Oh my fucking god! Oh my god! Tänk om vara så dålig. Do you guys ever get that weird glitch in CSGO where it shows your rank? It shows everyone's rank? Because my game... I played the other day. I played the other day with Rock, and he got that, and now I have it. Nu har någon ju skrivit i chatten. We can see your cheat. Alltså att vi ser ditt fusk, och hon säger att hon försöker hitta på en ursäkt. But do you guys ever get that weird glitch where you can see people through the walls with the ranks? But ja, just det. GLHF med den, alltså. Wait, what the fuck? Clara! Hold on, Clara, give me one second. Just det, hon skyller på sin kompis att hon har installerat fusken, men hon satt ju för fan nyss och aktiverade skiten! Clara, let me just message this girl, give me one second. Why the fuck is this on my computer right now? Where is this? How do I close this? Oh, Rock, I need some help because I don't know what I'm looking at right now. What the fuck is that? Jag undrar hur mycket hjärtklappning hon fick nu här, alltså. Clara! Dumma Clara som har installerat det, alltså. I need to text my friend Clara right now. She was at my house earlier today. What the actual fuck? Yo, Rock, do you remember when fucking Clara got the fucking backband? I'm gonna kill this girl.
Det är också, alltså så här, fan, om du nu har blivit ertagen och fuska, bara erkände direkt och bara säga förlåt. Men hon försöker komma på ursäkter och det är fan värre, alltså. She promised me she didn't use it on my PC. I'm fucking done. She was here today and I was watching her. Why the fuck? Usch. Why the fuck? Dåliga ursäkter, alltså. I need to abandon this match. Fuck this girl. Seriously? Nej, fuck. Eller ja. Abandon. You, säger vi. Säger vi som... Clara. Out of all people. Just det, det är Claras fel. Mm, just det, alltså. Ja. Hon har också liksom spelat tre, hon har spelat så mycket. Fuck that girl. Hold on, guys. Clara. Ja, hon vart ju stenbannad från Twitch sen, kan jag säga. Hon vart ju superbannad till skillnad nu från alla andra som inte blir bannade, typ när de misshandlar katter och sånt. Alinity, som jag säger. Hörrni, vi har gjort vår grej för samhället. Vi har visat ett otroligt roligt fuskklipp. Det kommer finnas i beskrivningen om ni vill kolla det i sin helhet. Ni kan också söka på när Summit kollar på det, för han har ju spelat mycket CS. Otroligt rolig streamer som reagerar på det. Va? Min telefon är inte på ljud. Hur som helst, tusen tack att ni kollade. Vill ni se mer Overwatch och kanske lite mer roliga CS-klipp och grejer, skriv en kommentar i beskrivningen. Så ses vi i nästa video.